Ja, men då har jag hittat den. Men det kan vara villagers också. Men här hittar jag en grotta i alla fall, Det som stänger så... alltid dörrarna Det är inte efter sig. vanligtvis här villager lämnar dörrarna öppna. De brukar stänga efter sig. De är artiga. Exakt. Ja, de är artiga. De är artiga. De låser dörren efter sig. De låser dörren efter sig. De tänker ingen ska fan låna mig idag. Ja. Men tyvärr blir de rånade. Men tyvärr blir de rånade när ni kommer. Ja. Ja. Hittar man... Alltså det var en stack. Jag hittade en klunga med järn och där fick jag 12 järn. Vi är fan med inte värre än pillagerna. Jo. Nej. Bara jag som... Bara jag som inte vet vad pillager är? Ja. Det är de här grova personerna med armborst. Det är de där som bor i den där tornen som jag har dödat. Vi är fan med inte värre än dem. Nej, alltså, det är det på att slåss är vi bättre än dem. Men vi är fan inte snälla inåt. Nej, nu skickar pappa lite. De raidar bara, de snor inte vad de äger, de dödar dem. Vi fan dödar dem och snor vad de äger. Hej, fett med hus. Vad? Vi fan burar in dem. Snor allt de äger. Snor alla deras resurser. Tjenare, Enes. Vi är fan de bästa personerna. Är det bra? Ja, det är bra. Var det du som kom och kör eller? Ja. Tack för det. Var, jag visste inte, när jag såg namnet jag blev lite så här fundersam. Jag tänkte att det var du, men jag kommer inte ihåg bara det. Alltså jag kommer svälta igen. Men tack så mycket, tack så mycket. King är du. Vadå, vad gjorde han? Vad sa du? Vad gjorde han under det? Ja, ah, men det är chill, chill. Lägg bara upp när du spelar Fortnite, sen alla tjejer kommer och bara, åh, Enes, du är så bra. Alla e-girls. Ah, jag vet inte om det utspelar sig i verkligheten sådär, men okej. Fortnite i livet. Nej, alltså. Det är såhär, bros for host, liksom så. Ja. Oh. Exakt. Jävlar, nice. Hörni, ska vi sova eller? Oh, ja. Jag har ingen säng. Nej, jag kommer inte kunna sova för jag vet det. Jag är minor så jag är ledsen. Vänta, Enes. Vill du vara med eller? Jag kan starta SharePlay så du kan vara med. Ja, om jag startar SharePlay kan du vara med. Nej. SharePlay, starta SharePlay. Men, oh just det är för att jag har livestream. Alve, du kan starta livestream. Eller vad säger jag, inte livestream. Ja, jag menade. Okej. Okay. Oh, det är en zombie villager med armborst här. Två... Kill him. Vad är det? Vänta, det är ju pillagers. Ja, oh, det är det. Då, yep, du kommer kunna köra med det. Oss. Ja, du bara chillar, bygger ett hus typ, sådär. Ja men gå in på SharePlayen, sen fixar Alve resten. Oh shit! Oh, mitt öra! Jag vet inte hur man gör så att han jobbar. Va? Men du, kolla, du kommer gå upp såhär. Såhär, vill du ge han din kontroll, då trycker du ja. Och sen, vad heter det? Och sen så bara, vad heter det, en eller två spelare kommer stå. Då trycker du på två. Då kommer du och han kunna spela. Vad händer? I like bananas. Jag vet inte vad jag gör med. Är du inne? Åh, oh, nej, fett synd. Ah, sorry. Men vi får spela Fortnite sen. Ara. Det är såklart då. Snacka bättre. Ah, ja, det kommer, jag ska inte, jag kommer där. Det är typ 300 villagers här, villagers nya. Åh, vad sa du? Det här tog jag bara för att det inte tog.
Ja, jag vet. Alltså, shit. Jag har Det är levt med halvt det. över, det är en hel tioruta tur. Jag tror någon av er är ganska nära mig, men jag vet inte. Jag tror inte ni har varit här, för det är helt, helt... Det är två pillerutpatruller, alltså det här är helt Nej, bara. Jag hittade en helt, vad heter det, outforskad grotta. Jag dog! Jag hatar det här spelet! Va? Jag dog! Jag hatar det här spelet! Jag hade typ 20 himla så här... Vänta, vad sa du, Enes? Vad säger du? Ja, ah, ah, jag tar bort det, jag tar bort det. Sådär. Jag måste göra lite armor. Ah, men så... Pillar, de är bäst! Vad sa du? Ben! Vad du spelar match? Alltså, jag får damm. Vad sa du, Boa? Vad sa du, Boa? Nu kör jag med min diamond armor. Ja, på söndag, ja. De här pillerna. Men det är på lördag de frågar om vi vill hänga med till, vad heter det? Till Grönan. Vi ska få en slottos. Bolk, du får prata med mamma om det där. Nu när pillerna ja, som ska smaka på en vrede. Ja. Vilka? Mm. Ah! Är de inne nu? Ja. Jag gillar den där krypen, jag gillar det alltså när jag... Var du med? Ja. Pappa, jag sa till dig, hörde du inte eller? Hej. Fan! Ja, ja. Pappa, du bara satt dig och inte brydde dig. Vem är det där, Berglund? Hej, Berglund! En av mina vänner. Berglund! Kan du prenumerera på min YouTube-kanal? Jag heter TTV Mellanrum Fille. Ja? Alltså vad är det för något? Det är helt sjukt! Ej, vi kör sen du och jag. Sen ska vi köra med typ Benji och Daria. Så vi gjorde förut, det var fett roligt. Vem? Mm. Vad sa du? Jag är på diamantnivå, så jag kan hitta diamanterna som helst. Kan någon snälla komma och hjälpa dig? Jag vann typ. Vad är det här för något? Oh yes! Yes! Diamant! Ja. Va? Åh, ungefär exakt 3 diamanter tror jag där. Nice. Nu vill du också hitta diamanter. Jag hittar guld. Nej, det var mer! Det var mycket mer! Tjärnar! Jag hittar guld men inte diamant eller? Vad är det här för något? Jag har ett halvt år med min diamant och håller på. Jag kommer dö. Jag hittar 7 diamanter hörni! Bra Alve! Alltså jag skojar inte. Nu sprang jag ut såhär pillerutorn. Det var seriöst 500 himla pillerdjus där. Jag dog med min iron armor. Fan ska jag ha min diamant svärd och min diamantpickaxe. Alltså, jag ska inte. Jag hade ett halvt HP med min diamond arm och jag överlevde. Det här är sjukt. Åh, vad rädd jag är. Varför kör du ens? 7 alltså... diamanter. Jag hittade jättemycket diamanter! Oh my god! Oh, nice! Jag tog jättemycket diamanter. Let's go! Okej, jag är redan från toppen. Alltså, det här spelet det är kål på mig. Jag fattar inte. Jag sprang in med diamond, eller med iron arm och allting. Och jag dog. Och sen så sprang in i diamond arm och jag tog det. Enes, vad sa du? Är det bakom... Vad heter det? Din studio. Bakom din studio. Eller bredvid din studio, eller vad du nu klassar som.
Vad är en sån där hylla? Ja, det är det bol. Ja. Du äger naturen. Alltså, du äger vad är det här för spel? Nej, men vad är detta för spel? Jag har så klart. Nej. Alltså, jag ska inte. Det är 500 sådana här piller du säger. Ja, jag hittade en nyss 4 diamanter. Eller? Let's go. Jag hittade 7 diamanter. Det här kanske blir en video. Det här kanske blir en video idag som kommer ut sen. Så håll koll på det. Alltså kolla på streamen. Håll koll. Ja, men gå in då. Ja, om tänk så här, Tifo hostar mig med typ 40 000 så här views. Alltså, oh. Fett rädd. De skulle fan inte gjort det. De skulle fan inte gjort det. Du pratar väl svenska i dina videor, såklart du inte kommer på. Du är stor. Du missar. Just, de kör inte ens Minecraft. Tack för att... Alltså, jag lovar, det här spelet ger mig hjärtattacker. Varför är du så rädd? Det är jag som håller på där med min arm. Ja. Sen tycker jag, om man spelar bra, då spelar det ingen roll vilket, vad heter det, land man kommer från. Nej, man säger mer igen. Om du undrar, jag vill gärna ha armor, det är därför jag blir glad när jag hittar igen. Ja, jag tror det heter Diamonds, men jag heter Lapis. Alla de där monsterna för ingenting. Vad ser jag bakom det här spelet? Kan jag få köpa lite Lapis av det? Vad säger du, Enes? Vänta, alla tysta. Enes, vad sa du? En snubbe jag heter jag heter mig diamanter. Vad heter det? Alve? Han är, vad heter det? Han är en snubbe som jag spelade med innan. Ganska långt innan. Och han andra har jag aldrig spelat med. Men det är Alves kompis. Det är en av mina vänner. Alltså, jag heter jättemycket diamanter där. Det är nice. Jag ska, alltså, nu vill jag också ner med Minecraft. Jag har redan skaffat ett diamantsvärd, en diamantpickaxe, snart full järnarmor. Är det nice? Jag har full diamantarmor. Ja, men du har ju kört i den här världen i evighet. Hallå, jag hittar nyss en klunga med, vad heter det? Ända sedan världen skapades har du varit i den här världen. Nej, sluta ge rippa. Okej, vänta, alla tysta. Bolken. Det är jag. Rabul 001. Vad heter det? Jag hittade nyss en klunga med 8 diamanter. Alltså, jag hittade nyss mer diamanter, boys. Han måste invita dig. Ja, men alltså, jag ska nog inte göra det, för det finns folk som bara snor en saker. Inte för att jag tror att du kommer göra det, men jag vill helst inte ta några risker. Kom igen, du litade på mig, varför litar du inte på han? Men det är för att vi är gamla vänner, Alve. Exakt, ni två känner varandra bra, och jag känner Iron Man, han går såhär i min klass och allting. Vad sa du, mamma? Okej, vänta. Rasmus. Ah. När ska ni åka dit? Alltså till Gröna? Jag vet inte, jag kan fråga mamma sen. Jag kan fånga en minut med på, för jag är så smart. Jag fick 35 här. Hallå, jag har hittat 13 diamanter i den här, vad heter, grottan. Alltså, det är helt så, cool. Hörrni, nu har jag äntligen lyckats, vad heter det? Fått full hjärnan upp. Nice. Oh shit. Ah, jävlar, hitta världens jävla lavahav. Ja, jag fattar. Aron, det där lät fett. Aron, hur gammal är du igen? Jag är 13. Ah, jag är 11 och jag ska fylla 12 i oktober. Nice. Jag fyller ju Min födelsedag är fan i oktober. Hej, jag fyller också i oktober. Nice. Nice.
Ja. Ja, jag vet. Ja. Ja, det är sant alltså. Ja, jag vet. Jag har sådana fett jobbiga. Japp. Aroman, vilket språk väljer du när du fick välja språk? Spanska. Nej, jag väljer franska. Franska är mycket svårare. Jag vet. Nej, jag vet. Fett mars. Jävlar, ni är fan lucky. Vet, men i franska man får jättemycket läxor där. Du vet Julo, hon är läxor varje vecka. Ja, jag vet. Judas, vad fan? Det låter som att ni sa Judas, jag var. Nej men Judas, ja. Julia. Jaha, det låter bara som att ni sa Judas på. Ja. Han är som förlåter Jesus. Det är egentligen är det olagligt att döpa ett barn till. Va? Judas. Här. Det är olagligt att döpa sitt barn till Judas. Det betyder förrädare. Det betyder förrädare. Ah. Kristendomen har fan lyckats. Åh, oh, shit! Att döpa sitt barn. Ja, det är ganska sjukt. Ja, det är sjukt. Nej, jag råkar stänga ut mitt svärd. Ja, oh, inte guld. Jag har 17... Ja, fan i mig. 17 lapis. Han har legend. NS. Det är fan mig inte. Du och jag, när vi, vänta, kommer du, vet du, någon gång, kommer du någon gång, oh shit. Kommer du någon gång streama, NS? Alltså på såhär, aha. Men vi får lägga shoutout på varandra, eller? Jag kommer bara ta med det viktiga. Ja, Volkis. Oh, jag hittade, vad heter det, en zombie, vad heter det, spån. Ej, nice. Kolla kistorna, man kan få bra saker. Oh, jag fick ett guldäpple. Första. Vänta, är det en chantat? Nej. Ah. Och sen hittade jag en guldhästrustning. Plus, vad heter det, järntackor. Och sen pumpa frön. Och sen, vad heter det, tråd. Tråd. Jag är redo att hänga mig in i den där. Nice. Nice. Jag är inte redo. Jag är fullt redo. Allt jag behöver göra nu är att ha en lite extra obsidian, för jag vill ha en, jag vill skaffa en egen enchanting table. Jag vet inte om jag har det, helt ärligt. That's jag är right. Dum i huvudet. Vadå? Tänkte att alla skulle veta det här. Jag kan veta med mig facklor. Nu har jag liksom springit ner hela vägen i minen. Känns ju bra. Om du inte har någon extra obsidian, dra. Jag vet att det fanns lite obsidian precis här nere, så jag går bara ner och snabbt och hämta lite. Ja. Det finns precis bredvid mitt hus annars. Mm. Jag tänker skaffa 14 så jag kan bygga en nederportal borta i mitt hus. Och så kan jag... Jävlar. Det såg fan vackert ut. Jag ska försöka, vad heter det, hitta tillbaka nu faktiskt, känner jag. Men trevligt. För jag har ändå ganska mycket, vad heter det. Jag har 13 diamanter på mig och allt sådär. Det är bra grejer alltså. Men är det sad att du är född redan 13? Ja. När man föds, du fan är tog på spån nu. Ja. Det kommer aldrig bli något av dig. Jag var med min liten. Är det natt eller är det morgon på ytan? Det är dag. Det går fan 5 år för mig att hugga ett obsidian. Det är för man ska tjata sin pickaxe. Min efficient, eller min pickaxe ska jag bara... Diamond pick alltså är enchantad med efficiency 1. Det var min enchant suger. Nice. Jag kommer ha råd med massa böcker, för jag har jättemycket, vad heter det, sockerrör. Det är nice. Jag har 22 sockerrör. Det är bra. Va? Jag har ganska mycket. Nej, du är bäst. Hur många kills har du?
Men jag tror jag tror oavsett vilken i min skola är det oavsett det är bra. Vilket språk du tar kommer du fan få hemläxor som helvete. För min skola är privatskola. Det är såhär rich boy check att gå på privatskola. Ja, det vet jag inte. Ja, det är sant. Ja, det är såhär vippeolig. Då måste man liksom vara rik alltså. Ja, men det är ändå bra. Men det är bra med båda med den privatskolan jag går i. Man behöver inte uniform. Nice. Men vänta, är inte engelska skolan en privatskola? Jo, det är det. Jo. Jag går på engelska skolan. Jag går på internationella engelska skolan i Karlstad. Nice. Det fan de sen. Vänta, alltså det där namnet egentligen, det make zero sense, för det är så här, internationella engelska. Jag vet, men det finns också den internationella svenska skolan i London. Ja. Varför vill man gå på en svensk skola? I London. Men, för alltså, de, för de som kanske föddes London. De som kanske föddes i Sverige men de som inte flyttade till London. Ej, jag kom ut bara